Okej, men då tar vi oss in i CGS-världen. Vi tar oss över det här staketet. Och guld och gröna skogar väntar i just CGS. Så man har ju hört att det var väldigt bra löner, väldigt bra förutsättningar och en fantastisk turnering och sjuk produktion och allt sånt där. Och ni kom ju till semifinal, hela Berlin Alliance, och ni som CS-lag gjorde väl ganska bra ifrån er första säsongen, vill jag minnas. Men sen, om vi bara hoppar över egentligen första säsongen, eftersom den gick som den skulle. Andra säsongen, ni kom återigen med lite spelarbyten, kom ni till semifinal. Men det var inte nödvändigtvis tack vare CS-årslaget. För ni hade, om jag inte minns fel, så vann ni inte en enda match i världsturneringen då, som var den stora finalen med $500,000 i prispotten. Den svackan, fick ni någonsin... Är det någon som har fått sin fair share av hate, så är det väl ändå du på senare tid. Men jag funderar på den tiden, var det annorlunda då? Fick ni ta någon skit för att ni spelade dåligt? Så folk var väl väldigt besvikna, just för att om man kollar på, som du sa förut, så är det var inte bara C som spelades. Det var ju 5 olika spel som spelades och alla poäng som man fick i de här spelen lades ju till. Och CS var väl ett av de spelen där du kunde tjäna mest poäng. Det var liksom MR9, det kunde gå, du kunde i princip få, vad blir det, 10 poäng om du säger att du 10-0-0 liksom. Jag tror till och med att du spelar ut. Så du kunde få 18 poäng. Säg att du nollar ett lag, så kunde du få 18 poäng. Och det är väldigt mycket. Så CS hade en väldigt stor impact på själva turneringen. Och som du säger, säsong 2, vi vann inte så mycket. Vi fick in 2 nya spelare från Fnatic-laget, som under den tiden vi trodde att det kommer vara jättebra liksom. Fan, två bra spelare, och det kommer inte vara några problem alls. Problemet är att när de här väl kom med i CGS och vi drog till LA och de märkte, jävlar, vi får ju pengar för att inte göra någonting. Det här blir ju svinsoft. Fulla hela tiden. Jag tror inte de var nyktra en gång på när vi faktiskt tränade under LA. Så vi fick aldrig någonting gjort. Kommer in i princip i turneringen helt oförberedda med 2 stycken som de har varit med och prackat innan. Men de kommer ju inte ihåg en enda runda för att de har varit helt väck rent generellt liksom. Så om man tänker för oss också, jag har aldrig varit så arg i mitt liv, tror jag. Just för att torska matcher som man inte ska torska på, för man har 2 stycken som har inte någon koll eller någon aning på vad som faktiskt händer i spelet. Det är riktigt frustrerande. Så vi fick väldigt mycket kritik. Inte jag, men själva laget fick väldigt mycket kritik. Och det är väl inte så allt för många som faktiskt har fått höra själva anledningen till det bakom liksom. Men det var väl en väldigt stor del till varför faktiskt säsongs 2-laget inte var så bra som det faktiskt skulle ha varit. Och när du vädrar frustration, då kommer jag att tänka på en sak jag borde ställt om första säsongen av CGS. Sättet ni åkte ut på var ju ganska förödande. Ni förlorade semifinalen mot Carolina Core, tror jag, som vann hela grejen. Eller var det Chicago Chimera som vann? Chimera vann. Ja, men Carolina Core i alla fall förlorade med 22-21. Och ni förlorade CS-matchen med 11-7, tror jag, om jag researchade rätt. Vi pratade om att CGS-draften var det bästa momentet i din karriär. Den där elimineringen, var det kanske det värsta? Nej, alltså det var ju väldigt synd, och det var faktiskt inte vi som fick så mycket flack, om man tänker. Det var faktiskt vårat Forza-lag som fick flack, för att det är samma sak där, man får poäng om man kommer 1-2 och sånt. Och om jag minns det rätt i alla fall, under den här, det var den sista spel som spelades. Jag tror vi ledde till och med, kommer in i det sista spelet. Våra 2 spelare leder under hela matchen, och sen så råkar någon göra bort sig och vi torskar med 1 poäng. Och vi snackar alltså 100 delar på att han faktiskt kommer i mål innan den andra killen då. Så det var riktigt deppigt alltså. Men det var ju fortfarande helt okej pengar man fick då, även för att komma 3-4. Så det var ju bara liksom att komma tillbaka igen till säsong 2 och göra bättre ifrån sig. Och det är inte så många som vet det här, men vi hoppar lite överallt nu, men i början av säsong 2 så draftades, istället för att man draftades i lag, så draftades man som spelare individuellt till olika lag, och managers fick säkra upp spelare och sånt där. Och i draften så var det first pick, inte bara i CS utan overall. Ja.
skulle du säga att du var en stjärnspelare när du spelade i CGS? Alltså en Forest. Kanske inte Forest, men jag var om man jämför mig i Source gentemot CSGO, så kan jag ju säga själv också att jag var väldigt mycket bättre i Source rent individuellt mässigt. Jag kommer ihåg inför säsong 2 så hade vi redan snackat. Idén redan innan draften var att jag skulle spela för EMIS, för Stockholm Magnetic. Jag skulle lämna Berlin Allians och då skulle Berlin Allians sedan ta in andra spelare. Sen så var det lite huller om buller där. BSL fick första draften och han first pickade mig. Just för att jag var nog den bästa spelaren som fanns som inte var låst till ett lag. Och just att båda två lagen ville ha mig. Så det var ganska skön känsla rent generellt, liksom att båda lagen vill ha mig, så jag kommer faktiskt kunna få spela en till säsong då. Men sen så jag tror att under hela min karriär så har jag varit IGL i princip, förutom 2 matcher i säsong 2 CGS har jag varit IGL i princip i varenda lag. I alla år jag spelat så har jag varit IGL för mitt lag. Och jag var även en väldigt bra riflespelare. Igen, jag kunde gå som Forest och gå lös liksom, men jag var liksom alltid där. Jag hade väldigt sällan en dålig match och jag la alltid upp mina siffror liksom, så rent generellt så var jag ändå spelat förmodligen den mest meriterade Source-spelaren i Sverige. Jag och Has vill jag nog tro. Så absolut att jag var en toppspelare i alla fall i Source. Så det var kanske lite mer en stabil spelare än en sjuk spelare individuellt? Ja, men det var ju, alltså i Source, så eftersom vi har, om man tänker upplägget, så det var ju alltid jag var alltid stabil, men jag kunde även gå big liksom. Vilket det var en skön känsla. Jag tror nu finns det inte kvar längre, men jag menar under den tiden så var det inte så mycket videoklipp och sånt, men det fanns i alla fall en del demos och sånt för när man kunde gå att faktiskt kunde döda folk också. Vilket jag hade velat sett dem nu, men de är tyvärr borta. Om vi kollar en sista fråga om CGS som turnering så. Det var ju väldigt annorlunda upplägg, format i just CS. Hur matcherna utspelar sig. Om jag inte minns helt fel så var det MR9 först till 11, eller hur? Jag förstår inte riktigt hur det där var. Jag tror man spelar ut. Tror jag. Jag är inte helt 100. Men givetvis så var det ju, det kunde aldrig bli lika till exempel. Det var väldigt konstigt som du säger. Det var MR9. Det var 16 000 i start money. Det var 1,20 i round time. Så det var väldigt korta runder. Det var snabba runder. Och sen ifall det blev så att det blev 9-9. Då var det bäst av en övertidsrunda. Och det var pistol bara. Och den sidan du slutar på, det är den sidan du spelar på övertiden. Så tänkte jag menar Nuke spelades där också. Och det var ju i princip ganska kört ifall du var T på Nuke sista halvan och det blev övertid. Då det är ju torsk liksom. Men jag tror att man körde klart i alla fall. Så det kunde bli liksom 15-3, det kunde bli 14-4 och sånt. Då tar man ju bara bort, så ifall det blir 14-4 då får man ju 10 poäng till laget eftersom man tar bort de rundorna som de faktiskt vann då. Så det var igen väldigt mycket poäng att hämta där i CS. Så folk som klagar på att CS ska spelas BO3 bör tänka tillbaka och vara glada att de inte spelar CGS? Ja, alltså om man tänker, jag gillar faktiskt snabba spelet. Det var ju fruktansvärt snabbt liksom. Om man hade ju, jag menar MR9 och 16K, så även om du torskar runder så har du, det var väldigt sällan att du behövde eka liksom. Och väldigt snabba runder, så det var ju fart liksom. Det var ju, du stod ju i princip aldrig stilla. Det var ju bara ruscha och kötta folk. Och det var faktiskt riktigt kul. Jag tror det passade oss, vårt lag väldigt bra också. Men allting har ju sitt slut, och så även CGS, kanske lite förhastat. Alla de här miljonerna som pumpades ut i det här projektet visar sig, om jag kommer ihåg rätt, komma från absolut ingenting. Eller det gick inte runt i alla fall, så att säga. Och du fick ändå avnjuta båda säsongerna och alla fördelar med dem. Men kände du, för det låter ju nu in hindsight i efterhand att det var lite av en idyll att spela i CGS. Så är det så du minns det också? Och trodde du någonsin att det skulle vara för alltid, så att säga? Nej, alltså egentligen inte för alltid, men jag hade väl hoppats på, jag menar, så som vi fick reda på att CGS var dött. Det var ju, vi skulle precis gå in och börja pracka. Sen så kom Olander och sa så här: du grabbar, CGS är dött. Då hade vi fått reda på det. Vi fick ingen e-mail, ingen info. Det stod på Kadred, den hemsidan, att CGS är dött. Och vi skulle precis gå in på servern och pracka liksom.
Det blev ingen prack, kan jag säga. Men alltså själva grejen, alltså så som vi blev omhändertagna och allting sånt där borta, det var för en spelare i alla fall så var det fruktansvärt trevligt. Allting var ju klart liksom, du behöver inte oroa dig för någonting. Sen så var det, jag menar, det var väl lite av en semester också. Man hade ju träningsrum och sånt. Och sen vissa matcher planerade. Men till exempel, det var inte som att du stod och satt och tränade mot alla dagar. Eftersom alla lag skulle träna, vi hade bara 2 rum. Så då var det att man kanske tränade, jag vet inte, 3-4 timmar per dag. Och sen så resten av dagen så var det antagligen lite bilder och sånt du fick ta och sånt. Och vissa dagar så var det att du kunde bara slappa liksom i LA. Och det var ju trevligt. Okej, så går CGS-upplevelsen att jämföra med CSGO idag? Ja, det var ju slappare då i alla fall. Ja, så mycket fritid har man inte fått när man har spelat CSGO, men så omhändertagen man blev i CGS, så det är fortfarande bättre än vad det är i CSGO just nu. Sen så är det ju inte dåligt, alltså man blir inte omhändertagen dåligt i CSGO heller, men det finns ju saker man kan göra bättre. Alla turneringsorganisatörer kan ju göra saker bättre. Okej, nu CGS är long gone, det är borta. Hela den drömmen är krossad, idyllen är borta. Och nu ska ni gå tillbaka till att spela som det var innan CGS. Hur funkade det egentligen? Hur höll man motivation uppe? Hur stor omställning blev det att gå tillbaka? Alltså grejen att direkt när CGS dog, så det var ingen av oss som spelade. Vi alla i princip slutade ju, vi tog ju break i alla fall. Jag tror om det var ett halvår eller kanske till och med ett år efter CGS som man faktiskt började spela igen. Och då hade man ju inte spelat på ett tag i alla fall, så det var ganska lugnt. Men det fanns ju vissa som när CGS stod gick tillbaka till de här reglerna direkt. Och det var ju som folk säger, det var ju ett slött spel igen. Du var tvungen att hålla på att tänka på ekonomi igen, vilket aldrig behövde göra. Det blir ganska lat liksom. Men när jag började spela, jag hade inga problem med det. Det var ganska lugnt just för att det var lite som en ny början, eftersom jag hade tagit en paus i alla fall. Och då bara kom tillbaka in i det och lära sig lagen, vilka som var på topp under den tiden och börja pracka helt enkelt. Och för att en gång inte så mycket kunskap om Source, så jag kommer nog skippa ett par partier här, ett par kapitel, och gå över till en ganska bekant person vid namn Adam Friberg, som kom in i ditt liv någon gång runt 2010 om jag inte minns helt fel. Hur gick det till? För du var ju i det här laget, du var ju en supermeriterad Source-veteran, en gud enligt många, och sen kommer den här ynglingen, den här pojkvasken, och ska spela C-Source. Så hur hamnade han i samma lag som dig, och hur träffades ni liksom? Friberg. Ja. Jag kan säga så här, när man väl använde IRC, Friberg var nog den mest bannade personen i vi hade alltid en Source-kanal för Sverige där alla som spelade i landslaget var operatörer och lite mods och så, och sen så alla andra det var ju i princip alla bara snackade med varandra. Friberg var ju en sån person, han var störande, han trodde så bra om sig själv redan då. Här snackar vi alltså, det var inte som att han var gammal liksom. Trodde han var bäst i världen, riktigt kaxig, hade ingenting att backa upp det med. Han bara satt och var kaxig. Hade gjort typ en film när han dödade folk på public med en MP5 liksom, och jag är bäst liksom. Så han i början av Source ganska länge, så mest bannade personen, ogillar han starkt. Gillar inte han överhuvudtaget. Sen så skulle vi börja spela igen, och då jag skyllde allting på Helblinde. Det var han i princip som fixade laget. Han berättade att han sa i princip så här, jag kommer inte ihåg exakta meningen, men han sa Fiff, vi är så jävla gamla så vi behöver ta in yngre spelare som kan döda allting åt oss så vi slipper göra något. Och jag tänkte, det här låter ju svinbra. vilka har du tänkt dig? Och då nämnde ju Friberg. Sa att han verkar vara ganska duktig liksom. Och jag tyckte väl inte om idén först. Men efter allt om moment och sånt, när vi faktiskt började spela med honom, jag är glad att vi gjorde det valet. Fruktansvärt talangfull spelare. Han var, under den tiden så var han
han ville döda allting. Han var väldigt dum. Han tänkte sig inte för. Det var liksom bara, nej men jag ska döda folk liksom. Jag bryr mig inte om någonting annat. Och jag satt ju där och det var ju huvudvärk efter varje prakt. Jag kommer inte ihåg hur mycket jag faktiskt skrek på han. Men det var liksom, man fick ju lära han hur man faktiskt spelar ett lag. Och han har väl kommit ganska långt efter det om man säger så. Men det var väldigt mycket jobb i alla fall. Sen när han väl började lära sig så var ju redan då en väldigt duktig spelare. Han samma grej som han är nu. Han vill vara först fram. Han liksom bara döda folk, men han kanske tänker kanske lite smartare nu i alla fall. Och just att han faktiskt lyssnar på folk, vilket han inte gjorde innan. Så det var så det började i alla fall. Det var alltid Blindes fel. Om det inte var för Blinde så hade inte jag spelat med Adam. Så efter det så spelade jag väl resten av min Source-karriär med Friberg i diverse lag och mixar och sånt och sånt. Även om det inte var så seriöst som det var när jag spelade i CGS redan innan det, men vi hade i alla fall ett lag och vi spelade när vi kunde och åkte på en turnering eller två. Och det här var ju ungefär under samma period som du begav dig till Irland. Och det är välkänt att du och Friberg bodde på Irland när NIP skapades. Eller du flyttade väl hem där i samband med det, men det var välkänt att ni var inte ens i Sverige. Hur kommer det sig att du till att börja med flyttade till Irland? Vad var det som lockade dit dig och spelade du därifrån någonting under den perioden? Jag flyttade dit i början av 2010, i januari. Jag fick jobberbjudande på IBM. Och jag tänkte det kan vara en kul grej liksom att flytta utomlands och jobba lite. Och då igen så hade jag väl inga planer på att fortsätta spela CS. Jag tänkte jag måste börja jobba lite liksom, för jag kan inte hålla på med det här resten av mitt liv. Jag måste faktiskt ha i alla fall lite jobberfarenhet. Så jag flyttade dit, jag köpte en sleten laptop. Det gick att spela på den, men det var ju liksom det var ingen mer med det liksom. En 75 Hz-skärm hade jag också, så jag satt och slölirade lite. Sen så, jag tror det var ett halvår, om inte, jag tror det kan till och med ha varit ett år efter jag hade bott där. Det var ju då, 8 månader efter jag bott där ungefär, så det var då Blinde skrev att jag började spela igen. Och det var då vi började med det där. Och då märkte vi att varken Fribbe eller ingen jobb eller någonting sånt. Fribbe bor hemma, måste i princip gå och lägga sig klockan 10 för hans farsa ska gå och lägga sig, och då fick jag inte prata, och då tänkte jag, fan, jag får ju ta över han till Irland. Så då försökte jag få med han, så fick han faktiskt jobb också, så han flyttade över ungefär ett år efter, och det var Hedblinde, det var jag, det var Friberg och det var Haunted. Alla vi bodde där under den tiden, och det var i princip alla vi 4 spelade laget också, så vi hade till och med fixat hus och grejer, så hela andra våningen var ett LAN-rum i princip, som vi bara satt och spelade på. Så jag 2011 tror jag i början eller något, så flyttade Friberg till Irland, och sen så ända till 2012 i augusti så bodde vi tillsammans där. 4 killar som har en hel övervåning och lana i, det låter ju som en pojkdröm. Vad jag förstår så var det inte riktigt det. Nej, det var väldigt stökigt. Det låter faktiskt som en riktigt bra idé om man bara kollar fan vad soft vi åker och jobbar. Sen när vi väl kommer hem, då vi sitter och köttar och spelar liksom. Visst, det gjorde vi ju. Men problemet var att man hade väl kanske glömt en viktig poäng där, att man faktiskt måste städa också. Och det hände väl lite då och då. Det var väl om någon drog igång med det liksom och började klaga, så fick man väl ta och göra det liksom. Men det var väl ganska sunkigt. Fast sen så fick vi faktiskt börja lägga upp lite regler på att nej, men nu vi måste faktiskt börja städa lite mer och mer. Så efter ett tag så blev det lite bättre. Men det var ju fortfarande en riktigt kul erfarenhet om man tänker och bara bo 4 stycken som spelar CS och bara sitter och spelar massa spel hela tiden. Det var ganska soft.